Jag vet inte, det är så djupt rotat i den norrländska folksjälen att få vara i fred ibland. Alltså det går inte att förklara riktigt, men det var typ därför jag köpte flygmaskin, för att få komma bort från folk. Jag heter Oskar Örström. Jag brinner liksom för vildmarken, jag brinner för friluftslivet, jag brinner för fjällen framför allt. Jag vill bara vara här hela tiden. Förra året så red jag hela svenska fjällkedjan. Jag hade problem med att liksom repa mig från det. Jag ville bara fortsätta. Jag är uppvuxen i fjällen. Det är det som betyder någonting. Och på något sätt så har jag skapat mig ett liv runt den filosofin att jag ska leva med naturen. Det är väl egentligen jag i ett nötskal liksom. Han som vill bort från människobyn. Hej på er! Ja, hej! Är ni taggade? Ja, är ni taggade? Nu är vi hemma hos mig och ska ut och jaga ripa. Det är inte så jäkla bra väder, men jag tänker att det kanske klarnar upp. Så vi slänger på motorvärmen och se om vi kommer iväg om en stund. Original. Nej, det är inte original. Det är en hårfön som jag har gjort motorvärmare av. Det är en sån här metallrör och sen lite isolering. Bara skjuter upp en jävla massa varmluft i motorutrymmet. Funkar skitbra faktiskt. Så, nu får den där föna på en stund. Så förbereder vi resten. Men jag brukar alltså flyga ut och jaga, och det är det som är fördelen med det är ju faktiskt att man kan hej Jorven! Ja, hej Jorven! Man kan flyga vart fan man vill och det går snabbt. Det tar liksom en hel dag för mig att skida ut dit vi ska idag. 10 minuter med flygplan. Är inte det ett lifehack, då vet inte jag vad ett lifehack är alltså. Nej, men jag bor här i Västjämtland. På en liten gård eller ett torp. Skapar mig ett liv där. Ute efter vad jag vill göra helt enkelt. Odla mina egna potatisar. Rotsaker för det mesta. Jagar och fiskar. Så. Ja. Man har som anpassat livet lite grann efter vad man drömmer om och vad man vill ha helt enkelt. Flygmaskinen då, det är en plåtkärra, ganska liten men funkar skitbra både sommar och vinter. Landar på fjällsjöar, vart fan jag vill. Står och flugfiskar. Ja, det är liksom en flytring, det är en gummibåt, det är en jävla skidmaskin. Nej, den är grym. Och jag kan ju landa och egentligen starta där en älg får plats. Så ja, det jag tänker med idag, då ska vi flyga upp på en fjällsjö. Där har vi ett problem att det ofta på den fjällsjön så blir det såna här vindvågor. Så det kan bli lite studsigt att landa. Så vi måste liksom flyga runt ett par varv och hitta någonstans där det inte är så. För annars då blir det en haveriraport kanske. Det vill vi undvika. Men ja, det är en Rotax-motor, 100 hästar. Faktum är att den här drar faktiskt kanske mindre soppa än din bil. Jag räknar på det här, den drar 0,84 per mil. Och tar det dessutom att jag flyger fågelvägen så är det oftast kortare också. Så kan du dra ner det ännu mer. Så ni som tycker att jag ska ha lite flygskam, det kan ni få tycka. Daglig check gör man ju alltid på ett flygplan. Och då vill man gå igenom liksom alla synliga delar. Säkerhet är liksom det viktigaste som vi har när du flyger. Ja, vi gör resten sen, men det är liksom en hel lista som man går igenom för att det här ska gå till på rätt sätt helt enkelt. Drivkraften egentligen tror jag i både jakten och fisket och ju få vara ute i liksom skog och mark. Och det är väl egentligen att känna på vildmarken och känna på att man lever med naturen och inte mot naturen. Att man inte lever i någonting som är tillgjort för människan, utan att man liksom känner att man
lever på samma villkor som alla djuren runt omkring en, och det känns häftigt, och det känns också kul att det är så i jakten. För här uppe så är det inte så jäkla tätt med vilt. Alltså det kan ju gå dagar innan man ser en ripa. Nu har vi sett ripor idag, men det kan ju gå en vecka om man har otur utan att man ser någonting. Så att det är verkligen tufft, och det är ju på naturens villkor. Det gör ju att man uppskattar också när man väl får skjuta någonting, eller att man väl lyckas med fisket eller vad det kan vara liksom. Så det är väl det liksom, närheten till naturen skulle jag säga, och att jag vet inte, man får komma ner i puls. Det gör jättemycket. Ja, det här ser inte så jävla bra ut alltså. Vi har ett snöområde rätt över oss, och det rör sig sjukt långsamt, och vi får inte flyga när det är dålig sikt. Så vi är lite groundade tyvärr. Förhoppningsvis så klarnar det upp snart så vi kan komma iväg, och då gäller det att vi bara är på det liksom, för att det kan också mulna på direkt. Så det här är inte optimalt. Det som är när man har en flygmaskin, det är ju ändå att man kommer ju ganska långt och ganska snabbt. Nu är inte det här en supersnabb maskin, men själva poängen med den här är att jag kan landa på sjöar, jag kan landa på is, jag kan landa på myrar, jag kan landa i princip vart jag vill, bara det är nog plant. Men det innebär ju faktiskt att jag kommer åt jaktmarker som jag inte har kommit åt tidigare, och jag kan utforska ställen där jag aldrig har varit, och jag kan till och med åka utanför Jämtland på en dag. Det är helt häftigt faktiskt. För mig känns ju fjällen mer som hemma än någon annanstans. Så för mig är det liksom vart jag än flyger, även fast jag inte ens har varit där, så känns det som att jag flyger hem nästan. Oj, så där är jag, gamla Bettan. Oladdad och klar. Det är bra, nästan som en sån här warbird det här. Det här är för att justera luftflödet till kylan. De är inte gjorda riktigt för att liksom blåsa runt i minus 20, så det blir liksom att de inte får upp oljetemperatur och sånt där. Så man får göra som en gammal Volvo 740, man bara täcker för. Så där. Kollar oljor och kylarvätskenivåer varje gång jag är ute och ska flyga. Så att det är rätt. Det är liksom dåligt med marginal när man är i luften, och då är det liksom ingen vits att hålla på och chansa med någonting. Ska vi se. Jajamän, det ser bra ut. Där. Så, och så nu ska vi snurra upp gummibandet, höll jag på att säga. Men man måste köra genom oljan, genom motorn. Eftersom att det är en motor utan oljetråg, så kör man tills det bubblar sådär. Det var inte jag. Fy fan. Top notch. Så, redo. Fan vad jag är taggad. Orimligt. Det är sjukt. Man får liksom puls när man vet att det är ripor på fjället som lever. Känns liksom stressigt på något vis. Och det som är med Jämtland, det är att man får inte köra skoter med bössorna på kälken. Och det gör ju att man är mer begränsad i fjälljakten, och du kan inte liksom komma ut på samma sätt som du kan göra i Norrbotten och Västerbotten, utan här är det liksom några timmar, sen ska du börja jaga, för sen är dagen slut. Så de flesta begränsas till de här områdena på statens marker där man skidar ut en stund, och sen så kommer man kommer ganska snabbt till jaktmarken och kan jaga därifrån. Men det som blir här, det är att liksom det går snabbare för mig att flyga ut till någonstans som tar flera dagar egentligen för folk att ta sig ut till. Och då ska dessutom de köra bil till jag vet inte fan vart de ska köra bil till, men det blir ju liksom dubbla grejer här. Jag startar från gården, jag flyger till dit jag vill flyga, sen jagar jag, och det är ett lifehack. Det är det verkligen.
Så där, då har vi landat, hittat en plats där vi ska försöka få fast maskinen. Det blåser ju som satan, så vi får se till att sätta fast den ordentligt. Det är isskruvar som gäller. I och med att vi sitter på en sjö så är det bäst. Finns inte det så får man ju liksom försöka ta något träd eller någonting. Men det bästa är faktiskt att sätta fast den i backen. Och nu skulle det ju gå byar i upp till 16 meter i sekunden, så det är ganska mycket för sån här liten maskin, så det räcker faktiskt för att den ska vilja flyga igen, och det vill man ju helst undvika, tänker jag. Ja, vi skyndar oss så vi kan komma ut och jaga. Stanna där. Ska ni få se. Ja, då var vi igång. Så jäkla gött. Det blåser ju som sagt 10 meter i sekunden ungefär. Det skulle blåsa 16 i byarna, så det är långt ifrån optimalt. Det var lite kallt faktiskt. Så det är skönt att man har ett ordentligt jaktställe ändå. Ja, vi börjar leta runt lite granna i fjällbjörkskogen, och hittar vi ingenting här så kommer vi gå upp i högre terräng. Problemet där är att det är så dålig sikt just nu, så vi har liksom inte skitmycket val. Men ja, vi scoutar av det här först och ser vad vi hittar. Kolla här, satt det fullt med fågel. Kommer Kaja. Ja, vi är igång. Bra tjejen. Är du duktig? Är du duktig, Kaja? Är du duktig? Ut och sök. Bra, var var de då? Vart var de? Ja, där var de. Ja, nej, men den där laddningen var ju spännande om man säger så. Det här jävla markdrevet gjorde ju saken som sagt lite spännande. Men vi kom ner på backen. Grejerna är hela, vi är hela. Och nu har vi släppt hundarna och sjukt taggade. Jag trodde hon stod, men hon är på väg in här, Kaja. Hon kommer där. Så nu är vi fullt lag och det är bara att köra på. 2 hundar, en bössa, en halvsnurrig snubbe. Perfekt. Planen är nu att jobba av det här liksom låglandet här, den här höjdkurvan. Och sen om 1 kilometer ungefär då sticker vi upp lite längre upp. Mer till liksom trädgränsen och se om vi har någon fjällripa där. Så testar vi dalripa på markerna först. Risken att det blåser för mycket där uppe, men vi testar för att jag menar, fjällriporna bryr sig inte. Dalriporna bryr sig inte om vinden. Det är normaltillstånd liksom. Det är bara att en annan bryr sig om vinden för att kunna se någonting. Ja. Ibland kommer man ju nära också. Ser dem på en 20-30 meter och då spelar det ingen roll om det blåser eller inte. Så att man kan ha tur också. Kommer! Kaja! Bra! Nu har vi läge här. Nu är det skarpt. Nej, där flög den. Fan också. De är sköra idag. Ja, andra kontakten. Det är ändå något. Hundarna sköter sig bra. Den stack av sig själv. Ha!
Vad fan. Det är bävergnag på fjället. De kärva bävrarna. Ja, det är inte det första man tänker sig att stöta på bäver här. Men det har faktiskt hänt förut på sommaren och vara här och fiska att man ser det smäller till i vattnet. Alltså det är sjukt fina marker. Det jagas ju typ inte alls här. Speciellt inte på vintern. Så folk tar sig inte in hit. Ska du in hit så är det liksom skida en hel dag. Och det gör man inte längre. Fan, folk är ju vek numera. Uppenbarligen jag också, men jag flyger in så det är jävligt nice. Ja, nu har jag kommit fram till stugan. Jag tänkte övernatta i natt. Det var ju jäkligt tuffa förhållanden idag för jakt så vi hoppas på bättre imorgon. Det blir skönt med en varm stuga och lite käk. Så vi går in. Shit alltså, just kom ut. Det har mojnat. Perfekt ljus. Lagom mycket folk ute. Och vi kommer se ripen om de är här. Så nu är det bara att köra. Sjukt taggad. Alltså jag vaknade i morse och kände liksom att det bara spratt i hela kroppen. Jag tror fan jag ser en ripa nu också. Vi går fram och kollar. Nej. Det var en sån där klassisk spökripa tror jag. Så jäkla taggad så man ser ju fan riper överallt. Tagga ner. Ja, de är här. Färska ripspår, första för idag. Ja, det bekräftar i alla fall att man har tyckt att det känns som ett hett område. Och ja, de här är inte gamla för det blåste som tusan i natt. Och allt gammalt har ju definitivt blåst bort. Så någon timme kan dyka upp när som helst. Första ripan alltså. Den är inte så långt borta heller. Typ skotthåll redan. Jag måste fan kolla. Bästa stödet. Fan vad skönt. Första ripan. Satt den. Ja, nu har satt ton för dagen känns det som. Gött. Nu går vi fram och kollar. Alltså, det kan ju vara fler här så man får gå lite och spana samtidigt som man går fram. Det verkar som att det här var en ensam. Fin. Liten fjällis. Det som hände här var ju gick ju på det här området och tänkte, alltså det är så sjukt fint. Det är mycket bete, det är liksom inte så mycket snö, mycket att gömma sig. Du kan ligga här och gona sig i solen bara. Så plötsligt när vi kom över det här krönet här så såg jag någonting i liksom ögonvrån och då tog jag fram kikan och låg det igen här. Så ja, det var skönt. Och det är ofta så det är. Man kikar, spanar som fan alltså. Och sen så tycker man liksom att ja fan, det finns inget. Och sen så ser man dem med blotta ögat först. Det är så med toppfågeljakten också ofta tycker jag. Men ja, det var skönt. Nu är vi igång. Jävla gött. Så bara kika, spana av lite grann här. Så att man inte gör bort sig. Det här är typ det bästa som går att äta tycker jag. Man kan äta som tartar, man kan äta som gryta, allt möjligt liksom. Men det krävs ju några stycken för att man ska ha bjudning, men det har man ju inte. Shit vad fin alltså. Nu är det bara att hålla utkik för det kan ju ligga fler vart som helst. Det finns hopp. Det jag spanar efter nu förutom liksom ripor, det är ju att jag försöker hitta områden som är lite barblåsta. Där man ser att det finns bete för dem. Och sen gärna skydd.
Såna här dagar när det inte blåser så kan de vara lite överallt. Men generellt så letar man efter beten. Och spanar av sådana områden. Och det brukar vara väldigt effektivt. Sen när det brallar i och sånt där, då brukar de kunna ligga bakom stenar och i vindskyddade liksom delar av terrängen kan man säga, i så här låga partier och det kan vara ett bra knep att kika där när det är styggväder. Men framförallt bete såna här gånger. Här är det att komma ner mer i björkskogen. Då är det ju där de liksom är för björkknopparna och det. Det är det här man letar efter när man kikar spanar också. Såna här dvärgbjörkar som sticker upp ur snön. Och här ser vi riparna har gått här och tuggat i sig de här små skotten. Och fått syn på en ripa nu på kanske 300 meter. Sitter på en sten. Nu har vi den. Kan det vara 200 meter bort. Så kommer jag in 100 meter till så kommer jag prova. Det är som en kant här. Jag tänker att man kan smyga in lite i skydd av den och sen krypa över. Ja! Ripa nummer 2. Satt perfekt på stenen här på strax under 100 meter. Och vinden kom lite snett från sidan så jag fick ta lite, bara hålla liksom kanten, silhuett på ripan. Jag tror att det satt bra alltså, den såg ut att klota iväg fint ner efter slänten. Så, vad roligt. Gå fram och kolla. Här framme ligger hon. Sula iväg i vinden en liten bit. Sen var det färdigkvittrat. Plötsligt är de ju bara bakom någon sten. Och det är ju det här som är så jäkla kul med att komma in på nya områden. För att man får utforska på nytt. Så här gamla ställen, där har man ju sina favoritplatser. Man vet att okay, där brukar de vara, här brukar de vara. Men det är ju inte så här. Här får man liksom en till dimension. Det är sjukt häftigt med, ja, men när jag kan flyga ut så kan jag sticka ut vart jag vill. Och det är halva grejen, liksom, att kunna få utforska och äventyra. Jag tyckte typ att jag såg en där, men det kanske var något annat. Och nu kommer nära fjällbranten här och tanken är att vi ska ta oss upp och spana av de här barfläckarna. Det är brant och när man har varit och jagat fjällripa en hel dag så där på sluttningen, och då brukar man helt jävla ramsnö efteråt, men det är det värt. Så det är så sjukt kul att kikarspana, alltså det är svårt att förklara, men alltså det är det som är jakt liksom. Spana, skida, spana, skida liksom hela tiden. Nu har vi fått syn på ett par ripor där, jag tror att det är 4-5 stycken i granarna upp efter fjällkanten här. Jag såg helt plötsligt att kom de bara fram ur snön, så de hade ju gömt sig i snön. Det var helt omöjligt att se dem förrän de började röra på sig. Så jag ska försöka göra en liten avans på dem. Vi får se. Det är ganska långt, men vi tar oss fram kanske 20-30 meter till, så lägger vi oss. Alltså jäkla skön känsla alltså. Allting bara stämmer. Man kikar av ett område, man kikar av en brant, ser spår, man ser inga ripor. Man tänker, för fan, här är det för bra för att det inte ska vara någonting.
Går lite till, kikar av samma område igen så plötsligt börjar de röra på sig. Och sen får man chansen att göra en sån här ansmygning till 70 meter. Lägga sig helt perfekt. Vinden är inte mycket. Och så smäller det. Så jäkligt. Ja, men man är ändå ganska nöjd med det här. Vädret är ju propagandariskt. Ja, ni hörde rätt, det är ett ord. Och jag kom på det nu. Tror ni fattar vad det betyder. Träffa där den skulle. Det är det som är så skönt att komma ut så här liksom långt utav helskotta bort. Det är 0 jakttryck. Helt ostörda riper. Finns inte en jävla lift så långt ögat når. Och det ekar liksom i tystnad. Det enda man hörde typ ens egna halv genomtänkta beslut och tankar. Det är skönt. Det är inte direkt någon sprängfylld fett, sprängfylld entrecote, men det är otroligt gott. Så får man ju trycka i sin jävla massa sås så att det ska ge något. Jag har alltså fått syn på ett gäng ripor och uppe på bland de stenar och sen så kika av den här barytan och där låg det 5 stycken till som är nästan lite bättre läge. Det är så sjukt brant här så man måste liksom komma över och det är så lätt att det blir knölar som kommer i vägen för att man ska kunna skjuta. Så nu är planen att gå upp här, horisontläge, liksom smyga in bakom, komma upp över knölen och sen komma in på typ 60-70 meter. Det är perfekt. Får vi 100 så köper jag det också, men jag tror att det blir typ 60 om man skulle sätta av där. Så vi gör ett försök. Vad kul. Man börjar kuta uppåt. Det här är ju klassisk fjällripebeteende. De börjar springa efter backen och då är det typ hopplöst att komma ikapp dem. Vi ska göra ett försök. Ibland så stannar de när de inte ser den. Så nu är de utom synhåll så vi fortsätter en bit till över krönet. Se om vi är inom skotthåll där. Får man bara lägga sig sjukt snabbt och panga på dem. Var det färdigkvittrat. Gött. Det här är självhushållning i sin renaste form. Ja, det här med kammo när man jagar ripa, det är lite omdiskuterat. Jag tycker om kamouflage av flera skäl. Jag tänker så här också att det skadar inte. Jag går otroligt mycket ripa med bara vanliga friluftskläder. Liksom. Jag tror inte det spelar skitstor roll, men jag gillar ju att inte synas. Jag gillar ju att känna som att, jag vet inte, det ska kännas som att man är ute och jagar på riktigt. Så det är ju mycket en känsla. Men fåglar, de har jäkligt bra syn. Så på den här turen så testade jag ett 100-ställe från Alaska. Och det tycker jag ändå funkar bra. Det är liksom, gör jobbet. Ventilation och fickor och allt möjligt. Spannat av hela den här fjällsidan här. Det har varit helt tomt. Helt plötsligt så ser jag på 120 meter ett riphuvud som sticker upp bland stenarna. Så nu har vi en. Så tänker att vi går fram. Ja, så du har kanske 100 meter eller någonting. Så vi får en lucka för det är så jäkla skravligt och den försvinner liksom, så fort man rör sig lite grann. Får hålla koll och bara avancera fram och se om vi kan få något läge. Kommer jag fram 5 meter till så kanonläge på en ripa. Det
Det ligger 4 stycken upp i slänten här. 73 meter. Det ska gå. Där är fler. Fuck, nu flög de. Fasen också. Det var ett helt gäng. Säkert 10 stycken. Men sköra. Kikarspann av lite. Jag bara ser om det sitter någon kvar. Och det är så jävla... Man blir less när de drar. Just det, ska det skjuta. Ja hörni, det var ju det. Ett par dagar ripjakt. Mitt ute i fasen ingenstans. Det är typ livet. Jäkligt schysst dag och vi fick ändå ett gäng ripor. Så jag tänker att det får räcka. 10 minuter hem, stäck på några riper. Softa lite, det blir nice. Ja hörni, det var en sjukt fin dag idag. Nu håller jag bara på och värmer upp motorn lite grann med bensinköket och så får vi upp lite värme i den så kan vi blåsa hemåt. Det är det som är så jäkla schysst med det här alltså. 10 minuter hem ungefär. Så att, lagom hemma till rapport. Ja, men hörni, kul att ni har kollat och häng gärna med på flera äventyr för det kommer komma, det garanterar jag. Det blir fiske, det kommer bli allt möjligt. Och har ni några förslag så varför inte hojta till, skriv i kommentarsfältet och ja, så ses vi. Tack så länge, hej!